Kost liksom ställer till det lite grann och då kan Ilicic kliva in. Släpper en fint i djupled. Kronavete skjuter! Siktar mot första krysset. Som sagt, han är målfarlig, den här killen. 17 fullträffar på 29 matcher i Olympia. Ja, Ilicic har en sån otrolig känsla i sin vänsterfot också. En lurig spelare, släpper ett perfekt läge. Kronavete tar den i fart. I mark. Så riktigt bra löpning. Bejak kommer igenom och skjuter. Isaksson räddar, det blir retur. Viktor Nilsson Lindelöf undan. Och precis i anfallet innan, då var det Roman Bejak som sköt. Mm. Snabbt anfall, Lustig som får ta en lång löpning. Jag hinner inte riktigt med, men Isaksson som sagt, där har vi en trygg målvakt. Så det är han som kliver in och skjuter ett riktigt bra skott. Bilic är med på noterna. Ny chans här kanske för Sverige, ändå inte. Ska skjuta ner bollen. Här är skottet från Jimmy Durmaz mot det första krysset. Perfekt, och touchar lite också på Kvin. Kampel lyfter och så Ilicic som förlänger. Och det är alldeles öppet där inne. Bra räddat av Isaksson på skottet från Bejak. Vilken härlig boll där. Ända fram till anfallaren Bejak. Svårt för Granqvist också kommer och den touchen den ställer honom helt och det är inte jättelätt att försvara. Jimmy Durmaz. Erkan Zengin, ja bra svensk spel och så skottet! Från John Guidetti. Som kommer närmare nu. Han sökte bort det krysset. Ja, det är bra spel, de får lite ytor här nu och helt rätt. Försök att skruva den i bortre. Precision där. Inte långt borta. Kan det bli skott? Hiljemark lyfter. Ja, det är bra gjort. Det är nära nu. John Guidetti där. Precis bakom honom fanns Isak Kiese Thelin. Några hyfsat heta avslut här ändå, John Guidetti. Ja, han kommer ju faktiskt upp väldigt fint där och det är bara centimeter som skiljer för att det ska vara mål. Bra frispark. Alla förväntar sig inlägg från Durmaz. Så kommer den i andra läget istället och försvararna inte riktigt är med i markeringen. Rodén. Så sticker Kiese Thelin. Rodén skjuter. Det är bra räddat av Bilic. Det är ett väldigt fint distansskott från inhopparen Marcus Rodén. Det är målvakternas match här långt. Ja. Det är ett, som du säger, ett bra avslut. Touchar också lite på Kiese Thelin ser det ut som. Matchen är slut. Det slutar 0-0 i Malmö mellan Sverige och Slovenien utan Zlatan Ibrahimovic. En del chanser för svensk del, framförallt John Guidetti i den andra halvleken som kom närmare och närmare men inte riktigt lyckades pricka målramen.